Det är dags för tittarmatchen i fjärde rikt, minus 65,8 kilo. Jag börjar i den blå ringhörnan. Välkomna vi en mycket talangfull brittisk fighter. Som amatör gick han 14 matcher, han förlorade bara en. Som proffs har han vunnit 10, endast förlorat 3. Och han har vunnit 6 stycken på raken inför den här fighten. Han representerar AVT. Han heter James Sunil! Den röda ringhörnan, en man som publiken här är bekant med, han har tävlat här flera gånger tidigare. Han har 9 vinster och endast 2 förluster, han är här för att försvara sin titel ikväll. Och han har vunnit 4 matcher på raken, han tävlar för Frontier i Malmö och han heter Martin Svensson! Hans huvud sticker långt upp över ringkanten. Jag är spänd förväntan. Ja. Det ska bli kul. Där är vi igång. Titelmatch, fjärde vikt. Oj. Det där påminner ju om Martin Svensson i början. Oh, men han... Där gick de in och träffades hårt. Ja. Ja, men dubbla anhugg på matchen och nedtagning. Spännande. Ja, väldigt förväntat att man ser det går. Hur, ja, men det för han ändå... gav ett så väldigt milt intryck. Den här Saville James. Men det har inte sett så milt ut ännu. Nej, verkligen inte. Och Martin är ju duktig på backen, det vet jag. Och de här långa benen. Nej, hur tunga slag. Ja, det där är ju ingen grej. Det där. Titta, fast nu. Ja, titta. Jag måste tillbaka. Jag tycker inte man ser, när de är så här nere på max, ser man inte själva storleksskillnaden så mycket. Nej. Men vi kan se om Martin kan använda sin tyngd. När man ser så här nu, ser man ju absolut. Framförallt oss, nu ser man ju att det ser mycket större ut. Där, ja. Det här är också, här, han är ju stark här, Martin. Ja, men han är rörlig underifrån. Ja, väldigt följsam. Martin har inte fått bort några slag. Ja, nu kanske vi kan få lite slag. Där är han lång, vet du. Han har ju sån räckvidd James kan ju inte bara hålla bort dem med sträckta ben. Martin når ju och slå ändå därifrån. Nej, duktig tycker jag underifrån. Han har... Han täpper till och... Täpper till och följer med bra. Alltså för oss som har sett Martin så mycket så är det svårt att ha en fighter som inte har sett förut. Det blir alltid spänt och underhållande. Lite hemfist men inte någon jättetryck. Nej. Kanske. Här når ju Martin väldigt bra. Ja, träffar han. Det är en svår position för han James. Han måste bort där, James. Ja, han ligger inte bra till. Ja, han når ju hela tiden nu, Martin. Upp och stå. Han jobbar fortfarande. Martin är tung där och James får kämpa hårt. På. Bra knän. Man får räkna med några slag om man ska försöka ställa sig. Ja. Det är tunga knän i kroppen på. Och där från ryggen. En hook inne. Här tror jag i början till slutet om jag ska vara ärlig. För James. Ja. Ja, vi får se. Där är båda hookarna inne. Ja. Han ska bära, vet. Martin ja, på man ryggen. Orkar inte hålla uppe Martin. Nej, det går inte. Och snart kommer han rulla runt. Man kan ju även slå där, ja. Absolut.
Här är ju väldigt jobbigt för James att ligga. Men han gör ju rätt, han måste ställa sig upp för att försöka trycka av Martin framåt. Vi ser nästan, men Martin har så långa ben så han har krokat sig fast där. Precis. Han behöver skaka loss honom om man ska förklara det här. Han kan ju trycka ut honom här, Martin. Han är tunga slag. Han försöker svepa runt honom. Nej, ser det. Här ligger han inte bra till. Oj, nej, han mountar honom. Snyggt. Snygg escape, han ligger fortfarande under och Martin jobbar. Nej, Martin gör ju helt rätt nu. Bara matar in. Ja, inte ta några dumma chanser utan on top. Liksom, det är hans game. Jag låter inte James jobba någonting egentligen på sitt game utan bara top, lägga tryck på. Man jobbar fortfarande. Ja, absolut. Konstruktivt inte. Det är ingen, jag ser ingen desperation på James. Ja, klart han tar mycket stryk. Absolut. Inte någon sån här GameStopper smäll direkt. Nej. Där är ronden. Vad bra rond. Jag tycker James han kom in aktivt där och men han var nog ja. Alltså Martin fick ju ett en stund grepp på fighten, va. Ja. Jag tycker ändå att James bra markgame, han var rörlig och han hade flera stycken snygga escapes och sådär, va? Jag tycker ändå jag såg ett bra tryck i hans spark. Ja. Alltså finns en kraft där han lyckas fokusera sin hela kropp. Spelar roll om du ser lite späd ut på överkroppen. Nej. Om du kan fokusera hela din kroppskraft i en spark så är den hårdare än om du är stark och inte klarar det. Absolut. Martin fick kämpa. Ja, ser vi första attacken här. Det var en snygg nedtagning där från James. Ja. Sen har vi ju när Martin... Sen såg vi matchen ut så här ungefär hela tiden. Ja, precis så. Den skateboard var jättesnygg. Ja. Han är taggad nu Martin här, vi ska se. Lite tveksam ingång där. Snabba fötter, absolut. Ja, han har snabba händer också den här James. Han borde sätta upp håret för han ser ju ingenting av det framför ögonen. Nej. Nedtagningen igen. Men han har en djup underhook. I alla fall ett ben över. Han försöker få helgard. Jag tror inte Martin kommer tillåta det riktigt. Nej. Du vet vad du ska göra Martin, uppa coacherna. Det här är ditt game, säger de. Passerar över precis så. Där passerar han. Ja, snygg placering. Side. Mount, ja. Snyggt. Ja, och elbow escape av James, snyggt. Bra. Och så försöker gå på passera igen. Högt med höften här. Och han kliver direkt till guard, försöker göra det. Kommer inte riktigt förbi. Fan, kämpar vet du här nere. James. Ja, kan vi ha en figur 4 där? Nej, inte riktigt. Bra, det här är positionskrig. Det är roligt. Ja, fantastiskt. Men han får ju värja sig hela tiden. Ja, det är jag tackar hela tiden för Martin. Men det gäller inte att fastna i sin submission game heller och inte vara redo att släppa händerna och slå. För det är lätt att när det är det här högst tekniska... Nu. Han trappat över. Se om man kan gå på en figur 4. Slå bra, tungt där. Tunga slag där. Nu går han upp på armen här som helst.
Kommer den figur 4. Han tar sig runt det här. Han törtar snyggt, titta hur bra det är. Bra jobbat James. Han får bara värja sig nu James. Ja, titta. Och där låter han ju honom ta ryggen nästan. Ja. Här kan vi få en armbar. Men ryggen. Nej, han tar ryggen istället. Sträcker ut han och slår. Han måste slå nu. Ja. Martin måste få slå ordentligt, säger de. Till. Ja, det är inte kommer inte riktigt åt. Nej. Har vi en rear naked choke här kanske? Här kommer den. Där, ja. Snyggt. Absolut. Han satt en bit inne. Gjorde det. Jag tycker faktiskt James bjöd på bra motstånd. Vilket han självklart ska göra, men ja. Ja, du ser ju här liksom att det är lite skillnad. Ja, lite skillnad. Ja. Ja, vad roligt att se. Kul match. Kul för Martin som behåller sitt bälte också. Ja. Så även han kommer komma tillbaka hit och försvara det i The Stone Fighting Championship. Svensson behåller sitt bälte i fjärdevikt här i The Zone Fighting Championship. Därmed avslutar han James Savills vinnarsvit som var 6 på rad. Men inte här.